I över 80 år har vi på Riksbyggen byggt och förvaltat fastigheter. För att klara det jobbet behövs många människor och personligheter med olika kompetenser och erfarenheter. Så vem är du? Är det din grej att planera in i minsta detalj? Snyggt jobbat! Fortsätt så! Är det du som ser till att allt blir rätt, riktigt och klart i tid? Hur går det? Toppen! Eller är du den som servar, fixar och håller ordning? Vad fint det blir! Oavsett vem du är, vad du söker, vad du brinner för eller vad du vill uppnå, står vår dörr öppen för dig. Välkommen in till Riksbyggen.